Men har du en rättvika här nu? Ja. Och hur har du kommit hit? Jag gjorde som de andra. Jag tog halv 9 båten från Rättvik. Ja. Ingen väg. Ja. Omfattig. Ja. Ja. Har du förberett dig ordentligt för det här nu då? Du vet så, jag har inte spelat på mer än 10 år så jag är lite styr i fingrarna. Ja. Oj då, ja. Men du kan... Testa. Ja, bra. Du får gå på gamla riter. Ja, bra. Varsågod. Du kan stå lite längre bak här så att de ser dig bättre. Ha, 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 ha.